Jag seniordebuten i Gnaget avklar, hur känns det? Känns jättebra. Skitkul att vi vann också. Hur var känslorna innan matchen? Det var lite nervös där. Men jag tycker ändå känns bra. Vad var det för tankar som for genom huvudet då innan nedsläpp? Tidigt under dagen var det väl, kände man lite nervös och sådär. Men sen desto närmare matchen kom, då blir man mer taggad bara och tyckte att det skulle bli jäkligt kul. Du nämnde när vi samlades på Hovet att du har fasta rutiner inför matcherna. Är det skönt att ha det och luta sig tillbaka till när man kanske är lite nervös inför någon extra match? Ja, exakt. Jo, men det är det som gör att det släpper lite. Att man har rutin och rutin ger trygghet. Så när jag gör mina rutiner innan matcher där, då blir jag trygg i mig själv och trygg i spelet. Fick dock en tuff start med tidigt baklängesmål. Hur kändes det där då? Nej, det var väl bara att tänka ny puck. Det var inte så mycket att tänka över. Det blir mål, det är sånt som händer. Så bara kör på. Var det någon skillnad att stå under match kontra träningar? Ja, det är lite skillnad nu med folk som är och kollar och press, lite mer press och sånt där. Men annars var ju skotten så ganska likt som huvudet på träningarna. Var det något specifikt? Du är extra nöjd med någon räddning eller så? Men det var i andra perioden när de fick lite skott där. Då tyckte jag gjorde några bra räddningar. Nu får du välja en här. En räddning. Och med det andra perioden då när... ja, det är... Kanske i tredje perioden då. När de sköt, fick den i slottet och sköt. Den kanske var lite viktig ändå. Så blev du framröstad till lagets lirare också? Ja, det var jättekul. Ja, får avsluta där. Grattis. Ja, tack så mycket.